varit på revyn. Helt fantastiskt bra som vanligt. Det är så mycket sång och musik och väldigt bra aktörer. Ja, det var jättebra. Ja, det var väldigt bra. Framför allt i andra akten. I 20 år har vi sitter här och det blir inte sämre. Det kan vi tala om. Det är bra. Alltså helt fantastiskt. Vi måste se detta. Vi fick vandra vidare mot stan med snarrig.